Bergström, idag kommer han att hyllas. Det är hans sista match på hemmaplan. Sen blir han talangutvecklare för Åtvidaberg. Och frågan är hur det arbetet kommer att se ut för Christian. Ja, först och främst kan man givetvis sätta mig in i hur hela föreningen är uppbyggd underifrån. Och sen därifrån får vi ju titta på hur vi ska jobba i framtiden i föreningen. Kan man hitta fynd där i Östergötland, tror du? Det tror jag säkert. Norrköping har lyckats väldigt bra med det. Absolut, det finns väl alla anledning att titta lite hur de har jobbat på sikt givetvis. För att så mycket talanger som de har fått fram nu är ju länge sedan något allsvenskt lag kan mäta sig med. Det är väl ändå ganska fantastiskt att få jobba vidare med fotbollen trots allt, eller hur? Det är ju givetvis. Samtidigt så kommer det inte bli samma känsla som att få stå upp på en plan. Men det är ju givetvis kul att man har ett jobb som är kopplat till fotbollen.